Brekko! Thank you.
Passe aí, Ed. Thank you.
Yoba şeyel, yoba şeyel, yoba yoba.
Thank you.
Thank you.
jorden någonstans. Det här för skillnaden, hur mycket den är per flera minut. Så hur effektivt den här flera Thank you.
Thank you.
Hallå, ja. Vem är det? Hallå? Hallå? Jobba tjejer! Thank you.
Thank you.